har några minuter så tänkte jag prata lite grann mer angående mitt tidigare inlägg jag gjort. Jag har både fått ris och ros för det där. Och en hel del ris faktiskt, och till och med lite hot har jag fått för det där. Bland annat, ja, det är så här att jag pratar om den här ungdomskriminaliteten. Att man, de måste erbjuda något bättre. När man tänker på det där, att erbjuda någonting bättre, och så söker man i sitt huvud och tänker, vad fan ska det vara? Och så hittar man inget. Då har man två alternativ. Antingen fortsätta som det är, eftersom man inte har något bättre erbjuda, förutom munbajs. Eller försvåra att vara gängkriminell så till den milda grad så att det är bättre att vara normal. Ja, det finns ju två vägar att gå. Man behöver inte bara erbjuda något bättre. Man kan också se till att det blir mycket sämre att vara gängkriminell, så att man inte vill vara det i fortsättningsvis. Jag tänker på, det finns ganska bra ord, bland annat det här med självförvållat. Vi tar ett exempel, ett försäkringsbolag använder det ordet ganska ofta, självförvållat. Det är när man inte vill liksom kanske ge ut ersättning, när man tycker att försäkringstagaren har liksom ställt sig i katastrofen själv. Jag tänker lite så här, jag sitter med lite bensin i en burk mitt på köksgolvet och en ask tändstickor, och så brann hela huset upp. I det läget skulle försäkringsbolaget definitivt säga, alltså visst har du försäkring och även brandförsäkring, men det här är självförvållat. Så det här kommer vi hålla dig ansvarig för, och vi kommer åtala dig för mordbrand. För vi kommer att hålla dig ansvarig för det här. Det är just i det ögonblicket någon kommer på den kluriga idén att planera ut, att säga den mest falska, lögnaktiga meningen som har existerat i Sveriges historia. Vi såg det inte komma. Jag undrar vad försäkringsbolag skulle säga om jag sa så när huset brann upp. Jag såg det inte komma. De skulle bara, alltså, är du knäpp? Är du knäpp? Du måste ju, har inte en skruv rätt i skallen. Alltså, att bara komma på det betyder, ni kan inte hålla oss ansvariga, för vi såg det inte komma. Vi har gjort så gott vi har kunnat. Det där är den mest falska mening som någonsin har funnits upp utav politiker. Jag tror inte ens någon har använt det här i något annat sammanhang. Jag såg ett sådant här panelprogram på TV igår. Det var några invandrarungdomar, eller ungdomar, var vuxna män, det var någon polis, och det var Baudin heter han väl, den här socialdemokraten, det var Jumshoff och där, och man pratade om det, just det här gängkriminalitet. Och en av de här, eller båda de invandrarkillarna, de hade ju ett jävligt bra sätt att se på det här. De hade ju fantastiskt bra förmåga att uttrycka det också, genom att de sa precis som det var. Alltså, de sa att gangsterkulturen har slagit rot i Sverige. Det har blivit så ballt att vara gangsterkriminell. Och höra till den världen. Och vara någon inom gangsterkulturen. Så att ni kan aldrig erbjuda någonting bättre. För det finns inget bättre med ett vanligt svenskt liv. Jobba, äta, sova, jobba, äta, sova. Det finns inte. Utan det är det ballaste du kan vara idag. Gängkriminell. De hade öppnat ögonen och såg exakt sanningen som det var. Nu vill ingen erkänna det där riktigt, förutom möjligen Jumshoff, som sa också samma sak. Fast han använde det med andra ord. Han sa, vi måste göra det till någonting viktigt att vara svensk. Någonting som man vill vara. Man måste ha en gemenskap. Invandrarna måste assimileras i landet och bli svenskar. Alltså, integrationen måste fungera. Och det måste vara så att invandrare integreras i landet. Då passar de på de andra att skratta. Hånskratta. Och menar, det är inte invandrarna som har ställt till det här problemet.
utan det är ju integrationen som inte har funkat. Och just det är ju invandrare det. Det är ju samma sak, nu börjar man märka ord för att göra sig lustig då på Jönsson. Jag tycker någonstans man säger att ungdomar, gängkriminella, nyrekryteringen, det går inte att stoppa det här så jäkla lätt, därför att de unga har inte förstånd nog att se sambandet mellan handling och konsekvens. Och det må äga sin riktighet, för det har ju läkare kommit fram till, att hjärnloben är inte oväxtlig riktigt, utan man kan inte koppla handling konsekvens. Men vad fan är det för fel på Baudin? Det kan ju inte han heller. Det kan ju inte en jävla politiker. Jag hörde Damberg som stod och babblade i förrgår morse, som hela tiden stod och sa, ja, de andra har gjort fel och de har gjort så, den nuvarande regeringen gör så. Så han fattar ju inte ens att han har varit med i 8 år och inte gjort ett smack. Att han är en stor del av problemet. Han fattar ju tydligen inte ens det. Det är ju helt makalöst korkat. Det är ju så klockorna stannar för fan. Det är så in i helvete korkat. Att man inte ens förstår att man är en del i problemet, utan man står och skyller på alla andra. För de såg det inte komma. Nej. Säg mig, det är inte sant. Det kan inte vara så. Att folk röstar på det här. Det kan inte vara så. Ja, men vi kan ju inte sätta åt alla gängkriminella, därför vi har inte fängelseplatser. Det var ju någonting som tydligt kom fram utav de här invandrarmännen. De sa, ja men de vet ju att det händer inget. Det händer ju inget. Man hade en rektor där som stod och sa, ja jag tänker så här, skolan gör säkert vad de kan med det medel de har. Men frågan är om man bara ska sitta och stryka alla med år. Ja, hur känner du nu då? Jaha, ja men hur känns det då? Mår du dåligt? Utan man kanske måste fostra sin omgivning och säga, nu är det nog. Nu är det nog. Så här gör vi inte i Sverige. Här är vi rädda om varandra. Här är vi rädda om vårt land. Här är vi rädda om den svenska befolkningen och alla som finns här. Vi är rädda om dem. Lyssna på vad han sa, Jönsson, som han hånskrattade åt. Han sa faktiskt, gör människor till svenskar och gör att de vill vara svenskar på riktigt, inte bara bo här utan vara här, assimileras, bli svenskar på riktigt. Det var precis det de här invandrarkillarna sa också. Vad är det som är så jävla svårt att förstå? Hjärnloben har inte vuxit klart, det är handling konsekvens. Ja, men vad fan är det för fel på politiken? Vi såg det inte komma, men snälla någon. Det såg ju vilken jävla idiot som helst. Nu sprängs det och skjuts det dygnet runt i Sverige. Det är rena inbördeskriget, damme fan. Och varför det? Därför att de som bestämmer inte ser det komma. Den falskaste, fegaste lögnen, att man inte ens står för sina egna beslut, den fegaste och falskaste lögnen som har uttalat inom i Sverige någonsin. Vi såg det inte komma. Ni kan inte hålla oss ansvariga, för vi såg det inte komma. Nej. Jag ska försöka med det nästa gång jag lekt med bensin och tändstickor hemma i köksgolvet. Tror ni någon går på det eller? Nej, knappast. Knappast. Nej, nu får jag samla ihop mig här och försöka ta mig iväg hem. Jag kör dag idag, så att jag sitter ju bara och kör och så. Och ni behöver inte vara orolig. Om jag ska titta ut i backspegeln här i lastbilen, så får jag titta så här. Nu tittar jag i backspegeln. Om jag tittar i telefon så tittar jag så här. Det är alltså, jag ser hela vägen. Jag kan sitta och titta så hela tiden utan att jag överhuvudtaget är i närheten av att... Ja, så bekymra er inte om det.
Dessutom sitter telefonen på en hållare, så ni behöver inte bekymra er. Jag talar i handsfree. Nu ska vi försöka samla ihop det här så att det blir någon ordning på torpet. Så får vi höras av sen då.